me, yeah. Headshot him. Block the king there. The fuck? That's the king. Okay, just waiting. What do I have? I am an Marger. Marger. Get the Marger. Merger. Why his name is Merger? Say again. Say whatever, bitch. I want to teabag someone. Merger. Bonio, dude. Oh, yeah. Murder. Okay. Oh shit, I tried to teabag that. Vad är det, David? Kom du ner hit. Jag kör en match här. Okay. Guys, just gonna go up, so I just stand still a little bit. And then do a Jolo thing. Ja. En ganska stor poäng för att vara exakt. Vad är det? Jag I'm trying to kill that guy, but I thought, boom. Det är något stort. Jag var tvungen att flytta den här så att den inte skulle dö. Jag vet. Fuck you. Jag var tvungen att ta bort din häst därifrån. No, okej, vänta, kan du pausa så att jag inte blir copyrightad? Okay, guys. I was so close to get the copyright. No! Can I look at the fucking shit he did? Här är din häst, jag var tvungen att flytta den. Han blev skadad. Han hade så här lite liv. Okej, får jag se vad han fucking gjort? Han sprang till pusten. Nej, något värre. Men så är din vän är död. Han gjorde någonting. Jag tror att det var... Det måste vara det. Ah! Ta inte den! Dra han in en zombie? Nej. Vad var det? Din e-mail är borta. Vad gjorde han? Den där... Var det allt han gjorde? Den här då. Den Iron Golem död. Så den men det är det. Vadå allt han gjorde? Är din Iron Golem död? Luckan är öppen. Du kan väl stänga den? Du kan väl stänga dörren? Han var inne i ditt hus för att vara på TV. Du kunde väl stängt dörren Alla bara. de här var inne i ditt hus för att TV. Och dödade dina vänner. Bitch. Det... Så inte du inte skulle sluta spela Minecraft? Nej, jag tänker inte. Det är bara arg just som han förstörde det. Han dödade min framtida vän. Din nutida vän. Här är ett hund. Ja, men det var inte din. Det var inte en tam. Här är din häst. Här är din. Ja. Och dina dog. Det är så headshotade dig. Kolla på mig! Kolla på mig! Vad fuck du play for? Så din Iron Golem är död? Jag har ingenting som kan skydda mig även om jag aldrig kommer spela den där servern igen. Jag har ju redan sagt. Tänker du inte köra? Nej, ändå inte. Tänker du inte köra? Vad fan? Tänker
tycker du inte köra? Nej, vad fan, jag sa det. Nej, det där ska stå där för att det ska vara ett minne av mig. Jag ska inte